Tjena, tjena! Välkomna till en ny film. I den här lektionen ska vi fortsätta träna på att lyssna på dialoger i vardagen. Olika dialoger i olika vardagliga situationer. Ni tränar hörförståelse. Vi kommer gå igenom olika uttryck och ord som är mer informella, vardagliga uttryck som ni kanske inte får lära er på SFI i skolan. Vi har uttryck som knallar och går, kilar, förresten, ta hand om dig, det var inte igår, si och så, och många andra. Så vi börjar med första dialogen och jag läser dialogen och ni ska fundera och tänka, vad är det för situation? Okej? Vi stannar på den här bilden och så läser jag dialogen. Det är en man som heter Stig och en kvinna som heter Astrid som pratar. Och jag hoppas ni kan höra vem som är vem i dialogen. Okej. Är du inte Astrid? Nej men Stig! Hej på dig! Vad roligt att se dig! Ja, det var inte igår. Hur är det med dig nu för tiden? Jo då, det knallar och går. Och du ser ung och pigg ut, nästan som förr. Du skojar säkert, men tack i alla fall. Det är lite si och så med benen och ryggen. Man är inte direkt någon ungdom längre. Men jag är glad att jag tar mig hit till torget. De har ju så många olika varor här. Så fin potatis och nya grönsaker. Jajamän! Och morötterna smakar underbart. Se där! Nu var det visst din tur att handla. Du var före mig. Okej, då skulle jag be att få 2 kilo av... Det var dialogen. Vilken är situationen, tror ni? Vad är det för situation som Stig och Astrid träffas? Jo, vi har den här dialogen som är 2 äldre personer träffas i kön på torget. Och vi har dialogen. Är det inte Astrid? Nej men Stig, hej på dig. Vad roligt att se dig. Ja, det var inte igår. Och det var inte igår, det betyder man kan säga det om man inte har sett varandra på länge. Alltså kanske på flera månader eller flera år. Då kan man säga, det var inte igår. Hur är det med dig nu för tiden? Nu för tiden, alltså den tiden nu, egentligen nu. Hur mår du nu? Jo då. Det knallar och går. Det knallar och går. Det betyder att allting är okej. Allting går framåt och allting fungerar. Allting är okej. Och du ser ung och pigg ut, du. Nästan som förr. Så Stig ger en komplimang här till Astrid. Att hon ser ung och pigg ut. Pigg, mycket energi. Nästan som förr, då menar Stig att Astrid
är lika vacker nu som hon var och lika ung, lika pigg och fin som när hon var kanske 30-40 år. Och Astrid säger, du skojar säkert. Men tack i alla fall. Det är lite si och så, så där, si och så där. Inte 100% bra, men så där med benen och ryggen. Man är inte direkt någon ungdom längre. Hon säger det här att jag vet jag är gammal, men jag är glad att jag tar mig hit till torget. Hon är glad att hon kan gå och promenera till torget. De har ju så många olika varor här. Så fin potatis och nya grönsaker. Stig säger, jajamän. Det betyder absolut, jag håller med dig. Och morötterna smakar underbart. Se där, oj, titta där. Oj, nu är det visst din tur. Din tur, de står i en kö, de väntar. Och nu är det Astrids tur. Och då säger Stig, det är din tur att handla. Du var före mig i kön. Och Astrid avslutar, pratar med expediten. Då ska jag be att få 2 kilo av någonting. Okej, det var första dialogen. Nu har vi kommit till andra dialogen. Lyssna på dialogen. Tänk, vilken situation är det? Och det är 2 kvinnor. Det är Erika och Sanna. Okej? Och jag ska försöka så vi har... Tjena Sanna! Tjena! Läget! Fint! Och är allt okej med dig? Allt är bra. Bara lite stressad. Börjar jobba 1. Ah, då är det bäst att du kilar nu. Förresten, varför kommer du inte till gymmet och tränar längre? Det var länge sedan vi såg dig där. Ja, det har varit mycket ett tag nu. Jobbet, du vet. Men jag kommer förbi någon kväll i veckan så kan vi ta ett pass ihop. Nu kommer 8:an som går till jobbet. Det brukar aldrig finnas några lediga sittplatser vid den här tiden. Men vi ses i veckan. Ja, det gör vi. Ta hand om dig så länge. Okej, vad är det för situation? Vad är det för personer? Vi vet, det är 2 kvinnor. Var träffas de och hur känner de varandra? Vi tittar på dialogen. Och det är 2 kompisar som träffas på stan. Och dialogen är, tjena Sanna! Och tjena är ju ett väldigt formellt, man säger hej, är formellt och tjena är informellt. Man säger det till kompisar. Tjena! Läget! Hur är det? Hur mår du? Hur är läget? Läget! Fint! Bra! Super! Och är allt okej med dig? Allt är bra. Lite stressad bara. Börjar jobba 1. Och ni ser, man utelämnar ofta subjekt. Jag börjar jobba. Jag är lite stressad bara. Men man säger inte jag. När man pratar så här informellt. Man vill ha det snabba dialoger, korta meningar.
Då är det bäst att du kilar nu. Att jag måste kila, det betyder jag måste gå. Jag måste gå vidare. Jag måste kila nu. Förresten är ju, oj, jag glömde, jag kom på en viktig sak. Förresten, jag vill fråga dig någonting. Varför kommer du inte till gymmet och tränar längre? Det var länge sedan vi såg dig där. Det var länge sedan. Det var lång tid. Det har gått lång tid. Det var länge sedan vi såg dig där. Ja, det har varit mycket ett tag nu. Ja, det har varit mycket ett tag. Det har varit mycket hemma. Det har varit mycket på jobbet. Alltså att man har haft många saker att göra. Man har varit mycket upptagen. Men jag kommer förbi någon kväll i veckan. Jag kommer förbi. Här är det gymmet. Jag kommer förbi någon kväll i veckan så vi kan ta ett pass ihop. Ett pass, ett gympass, någon gruppträning. Man tränar tillsammans i en grupp. Nu kommer åttan som går till jobbet. Det brukar aldrig finnas några lediga sittplatser vid den här tiden. Vid den här tiden, uttryck, klocka. Ja, om det nu är hon börjar jobba, Erika börjar jobba klockan 1. Vid den här tiden kanske att klockan är klockan 12 eller att klockan är 12:30. Men vi ses nästa vecka. Ja, det gör vi. Ta hand om dig så länge. Ta hand om dig. Det kan man säga när man säger hej då. Ha det så bra. Ha det fint. Ta hand om dig. Vi ses. Det var allt för den här lektionen. Jag hoppas ni tycker om mina vardagliga dialoger med vardagliga ord och uttryck. Vi ses i nästa lektion. Ciao!